Galetter är en tradition från Bretagne. Man har gjort galetter där sedan 1200-talet. Från början var det mycket enkla saker som man, man bara värmde upp, gröt. Alltså, gröt på bovete för att få till någon brödliknande eller pannkaksliknande sak som man kallade för galette, eller galette breton, galette ifrån Bretagne. Det är... Vi har varit i Frankrike väldigt mycket på semester och så och ätit en och annan galette och aldrig blivit sådär väldigt imponerade. kan jag väl säga. De har varit goda, men inte så, här så att man tyckte var det var märkvärdigt. Men vi kanske var dåliga och dåligt uppmärksamma eller hade konstig smak på den tiden. För ett par år sedan så åkte vi till Oscarshamn där Nilssons konditori finns. Nilsson vann en internationell konditortävling för några år sedan och är nog att betrakta som Sveriges främsta konditor. Inte alls särskilt känd men oerhört skicklig tillsammans med sitt team. så gör han fortfarande fantastiska gammaldags och nyskapande bakelser och bakverk på caféet i Oskarshamn. Där kan man också äta lunch och det gjorde vi. Och då beställde jag en galette och jag tror det var med lax då. Och jag tyckte den var så vansinnigt god. Så jag har gått och tänkt på galetter sedan dess. Men jag har inte riktigt kommit oss för med att göra galetter för nu. Så det är lite grann ett experiment för oss också. Och vi är absolut inga vana galettbagare. Men vi fick till en galett som jag tycker var jättegod. Och om vi, man får justera lite grann och ändra på fyllningen efter egen smak. Så tror jag att den kan bli i klass med Nilssons i Oskarshamn galetter. Så vi griper oss an det här. Det är en matlagning i två steg. Det första är att göra en smet och steka pannkakorna och sen kan man lägga undan dem i kylskåp och få vänta en dag eller två. Och sen gör man sluttillagningen. Då steker man på dem så att de får mera färg och blir spröda från att vara alldeles sladdriga. Och så lägger man på den, den fyllning man vill ha. Vi har använt recept och funderingar ifrån en Youtube-kille som jag gärna vill nämna. Ethan Schlab... Schlab... Ja, jag kan inte säga. Men jag lägger ut en, en text här istället. Han har en kompis som också är matbloggare, väldigt framgångsrika båda två, som heter Alex och han är fransman. Och Ethan han, har, han är amerikan men har bott en del i Frankrike. Och han bestämde sig för att undersöka vilken smet som är bäst. Så. Nu ger vi oss in i den här matlagningen. De ursprungliga galetterna var väldigt enkla. Som sagt, det var bara stekt gröt. Sen så småningom, bortåt 15 1600 talet så kom man på att ska de vara riktigt fina och man har gäster så lägger man på ett ägg på dem. Och sen på senare tid, senare århundraden, så har man lagt på all möjlig fyllning. Den vanligaste är galette complet heter den väl. Det är med, som vi gör idag, med gruyère, alltså ost, skinka, kokt skinka och ett ägg. Jag hoppas att ni ska glädja av det här så sätter vi igång och gör smeten. Det är ju väldigt enkla ingredienser till galetter av bovete. Salt, mjöl och vatten i lagomma proportioner. Vi har skrivit här vad som ska vara lagom till en 5-6 galetter. och och vi tar 2 deciliter bovetemjöl. Vi vägde vårt mjöl men enligt uppgifter från producenten så ska det vara 2 deciliter ungefär. 75 gram per deciliter. Och det här är Risentas bovetemjöl. Ni ser det är ganska finmalet. Jag har sett andra bovetemjöl som är mer grovkorniga. Och då får man antagligen ta lite mindre vatten. Och de kanske inte håller ihop lika bra. Det här var ett väldigt bra och vänligt mjöl som gav en smet som var lätt att steka. Vi tillsatte en halv tesked salt. Det hade inte varit fel men en hel tesked heller. Det behövs lite salt för att de här galetterna ska smaka någonting. Vi läste på om det här och tyckte att det verkar som att tre deciliter vatten skulle vara lagom. Det visade sig att det var alldeles för lite. Jag ska visa det sen när vi steker. Att, ja, man börjar med att ha en deciliter och gör en tjock smet Så är det lättare att röra ut klumparna precis som i vanlig pannkakssmet. Och sen häller vi på resten av de här tre deciliterna. Men som jag sa så det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss när vi skulle steka. Så att vi tillsatte först en halv deciliter till och sen en halv deciliter till. Så det blev sammanlagt fyra deciliter vatten när vi var klara. Och då fick vi en smet som var väldigt bra att steka. Ni ser redan nu så är det en ganska tunn smet. Så vi trodde att det skulle vara tillräckligt men den behöver bli ännu tunnare. Här är den väl ungefär som filmjölk. Ni ska se när den är färdigvispad så är den liksom lite mer seg än en vanlig pannkakssmet. Är det hur man ska säga. Mer som långfil än vanlig fil. Mot slut här så visar vi med ser ja, man, man kan ana att den är liksom lite mer seg kanske. Här börjar vi att provsteka innan vi hade haft i det extra vattnet. Nu är det bara 3 sig lite vattnetsmet. Jag tänkte jag skulle visa vad problemet var. När man ska få ut smeten i pannan och ha runt den så var den liksom för trögflytande för det. Så vi hade som sagt i först en halv deciliter och sen en halv deciliter till. Och då fick vi den här smeten som den här pannkakan är ja. Vi penslar med olja när vi steker de här pannkakorna. Man fyller en halv eller en tredjedels lag. Och sen vill man att det ska gå och vicka ut den här smeten. Och ni ser, elegant. Det funkar jättebra med det här. Och det blir en tunn pannkaka. Eller galette ska man väl säga. Det ser ni på de här små bubblorna som blir som hål tvärs igenom. Det är ju ett tecken på att det är lagom tunn också. Och de blir inte särskilt frasiga i den här första stekningen. Titta så fina blev på fina sidan. Nu steker vi den en ganska kort tid på baksidan här. Och sen travar vi upp dem i en trave. Så vi steker dem först och sen monterar vi dem och slutsteker dem. Och vid första stekningen här så behöver man inte eftersträva att få så mycket färg. Utan gärna att de är lite bleka och knappt har någon färg alls. För att färgen... Får de sen när man, i den andra stekningen när man lägger på fyllningen. Jag visar en pannkaka till eller en galett till. För att visa hur man kan göra om det blir hål i dem. Då kan man laga det. Bara hälla på lite extra smetar. Det ser ut som en lagning nu men det beror på att resten av pannkakan har redan koagulerat. Och den här lagningen har inte hunnit... Ni ser vartefter den koagulerar så smälter den in. I resten av pankakan och ingen människa kan ana att man har varit där och fuskat lite grann. Ja när den här har gått lagom tid så vänder man den också. Ni ser de är väldigt hanterliga, de fastnar inte i. Vi har en teflonpanna när vi steker visserligen. Men de var lätta att få loss och de, var, de höll ihop väldigt fint. De går inte sönder som vanliga pannkakor. Sen när vi har stekt upp så ska vi börja med fyllning. vi ser ni ost, skinka och ett ägg. Och så lite persilja och ha ovanpå. Eller gräslök eller någonting som man väljer. Och mängderna väljer man ju själv hur mycket fyllning man vill ha. Nu använder vi smält smör istället för olja. För att ge den smaken. Och vi börjar med att steka baksidan, så alltså den mindre fina sidan. Och så får det gå Det tar en stund, några minuter på medelvärme för att den här ska få lite färg. Och det behöver den få, den får både färg och konsistens. Och början till frasighet genom att man steker på avisidan. Och när det har gått en stund här på avisidan så penslar vi den fina sidan här med smör. För att den ska ju stekas sen efteråt och då vill man ha lite smörsmak på den också. Och det gör att den inte fastnar i heller. Så då vänder vi på pannkakan och så kommer den avigsidan upp så att säga. Och så börjar vi med att lägga på ägget som vi tycker ska få lite värme så att äggvitan koagulerar. Och Det är därför man försöker sopa ut äggvitan över pannkakan. Det kan vara lite svårt om det är här hinner runt men man får ja, vara lite brutal eller så där och, och få ut det här. Det är inte jättenoga, utan det är mer för att man inte ska ha lös äggvita mot slutet. Sen att, den blir, att den inte ska vara för tjock, den här ön. Och sen lägger vi på ost förstås som vi också tycker ska få lite värme så att den smälter eller nästintill smälter i alla fall. Och som vi lägger runt äggulan, den sparar vi för den ska vara som dekor mitt i galetten. Och sen har vi skurit till skinkan i lagom remser och lägger den på. Och det här som jag sa, det, det bestämmer ju själv vad man lägger på och hur mycket man lägger på. Man får pröva sig fram. Och så kollar man under, det tar några minuter, så tar den här fina sidan färg också. Och den kan gott få lite färg, åtminstone så mycket färg som vi har här. Och då ändrar hela pannkakan, eller galetten, sin konsistens. Den blir mer som papp och väldigt frasig och hållbart frasig. Den behöll sin frasighet långt efter att man tar den ur stekpannan och det är en väldig fördel. Man viker så fint man kan. Så att det här ägget och lite av fyllningen skymtar fram, i tanken. Och så ska det bli som ett kuvert, hela galetten. Och sen får det här gå en stund så att osten hinner få lite värme. Och som jag sa, äggvitan inte allt för rinnig. Men gulan vill man ju ha lös som en liten sås till alltihopa. Och när man tycker att man har lagom konsistens och färg på sin galett så flyttar man över den på en tallrik och sen ja, dekorerar med lite persilja så är den klar att äta. Och det här var en oväntat fin delikatess. Det var godare än, jag kommer ihåg dem, ifrån Bretagne. Och nästan lika god som den i Oskarshamn på Nilssons konditori. Men så är han också världsmästare som konditor. Man kan inte ha sådana krav på sig själv. Men får man träna kan man säkert få till en lika bra galett som han. Det här blev en fantastisk lunch. Jag kan verkligen rekommendera det här. Jag tror att många tror att det är väldigt svårt att göra galetter. Men jag skulle säga att det är enklare än att steka pannkakor. Så. Pröva ni också, får ni se. Hej så länge, så hörs vi snart igen.